Hej, jag är här ute på Hasseludden, Yasuragi, och rekar inför 24 Hour Business Camp juni 2012. Och jag sitter här i ett jättemysigt rum som jag aldrig har varit inne i för tillsammans med Madeleine. Vad är det här för rum, Madeleine? Det här rummet heter Keikoba och är ett av våra många behandlingsrum. Här kan ni få shiatsu-massage som är en japansk massage när terapeuten använder sig av akupressur för att lätta spänningarna i kroppen. Och lätta spänningar låter ju som någonting man kan behöva göra om man sitter och kodar och hackar i 24 timmar. Men kan vem som helst gå in här? Ni förbokar denna behandling om ni önskar den, och det gör ni på telefon till oss. Det låter som ett jättebra erbjudande för er som tänker komma till Hasseludden och hacka på 24 Business Camp. Nu står jag i restaurang Teppanyaki. Och här ska vi käka vår välkomstmiddag på 24 Business Camp. Och jag står här tillsammans med kocken Teppanyaki, kocken Patrik. Vad är det som är så speciellt med den här restaurangen? Ja, det här är då en japansk restaurang som är då lite mer lyxigare, eftersom att vi har en kock som kommer stå här och laga er mat. Och då blir det oftast då en 4-5 rätter som ni kommer få avnjuta. Det låter ju jättespännande. Och det här har ni då att se fram emot, ni som ska på 24 Business Camp.